och välkommen. I det här avsnittet av workshopserien Leva bättre med CF ska vi tala om CF-relaterad diabetes. Med mig på länk har jag Mikael Nilsson, CF-dietist i Lund. Hejsan. Hej. Själv heter jag Bibi Goldia. Jag har cystisk fibros och jag är projektledare för projektet Leva bättre med CF. Så idag ska vi alltså tala om CF-relaterad diabetes som drabbar ungefär 20% av tonåringar med CF och 40-50% av vuxna med cystisk fibros. Och Mikael, just du har ju även, förutom att jobba med CF-patienter, har du även jobbat lite med diabetes. Ja, jag jobbar även fortsatt med diabetespatienter. Men hur uppkommer då CF-relaterad diabetes egentligen? Mikael Nilsson kommer här att hålla en liten föreläsning om det. Ja, då ska vi prata lite om CF-diabetes och redogöra lite skillnader mellan olika typer av diabetes. Vi har ju typ 1-diabetes och typ 2-diabetes och så ska vi prata om vår CF-diabetes. Så tittar vi på skillnader. Typ 1-diabetes är det vi vanligtvis också kallar barndiabetes som man får när man är liten. Och den vanligaste i samhället är ju typ 2-diabetes, det man vanligtvis brukar kalla åldersdiabetes. Och så har vi vår CF-diabetes här. Det som är skillnaden mot det är att typ 1-diabetes, den kommer ganska akut. Den är som den bara kommer, det tar ju inte lång tid. Medan de här två smyger in, de har den likheten mellan sig. De kommer ganska gradvis och smyger in så det är svårt att upptäcka dem. Och sen har vi att man är ju smal oftast när man har typ 1 och CF-diabetes. Medan där har den skapats av att man är oftast ganska tjock och man är oftast 40-50 år istället. Så att, och den kommer utan insulinresistensen på grund av att man är överviktig och inaktiv. Sen har vi även att insulinet. Vid en barndiabetes typ 1 så försvinner insulinet. Bukspottkörteln slutar tillverka insulin. Men så är det inte på de andra. Utan det är ju för lite insulin. Men framförallt så är det så trögt ut. Det kommer liksom inte ut från bukspottkörteln i tid när man ska äta. Och det är ju så att bukspottkörteln är det som tillverkar insulinet. Och många patienterna har ju en påverkad bukspottkörtel och behöver ta enzymer till sin mat. Så att det är ju ett organ som är jättepåverkat när man har CF. Så det är både för långsam insulinfrisättning från den, det är en nedsatt insulinproduktion för det. Men sen har vi även plus att infektioner, det har man ju betydligt ofta också när det gäller CF. Och det påverkar också insulinproduktion och hur musklerna och cellerna tar emot insulinet. Plus att man även har en kortison oftare på grund av att man får en infektionerna. Och det gör i sin tur även en insulinresistens. Så att man får många saker som påverkar på bukspottkörteln. Tack Mikael. Du nämner insulinresistens, alltså när det behövs mer insulin för att få in glukos i cellerna. Hur kan infektioner och kortison som du nämner ge insulinresistens? Man vet inte riktigt ännu, men vid insulinresistenser som man vet som orsaken i stort sett hela bekymret med typ 2-diabetes. Det kan även hända vid andra tillfällen, som vid exempel vanliga infektioner. Och det bildas, man vet om att det bildas vissa ämnen som skapar den insulinresistensen, men man vet fortfarande inte varför och hur det inträffar. Man är bara att det är ett stort problem. Det är någonting med det här CFTR-proteinet som kanske gör att signalerna i betacellerna inte riktigt fungerar som de ska. Jag tror att det är relativt ny forskning och man är liksom precis i början. Vet du något mer om det? Ja,
man kan nog dra paralleller till de nya läkemedel också, till exempel Ocampo och Kaftrio, att det blir ju inflammation om man har inflammation i sin pankreas, sin bukspottkörtel, och när man nu har börjat med de nya mediciner, de som har kunnat göra det, så har man sett att det faktiskt blir bättre med diabetes och till och med går tillbaka ibland. Så en stor del av hemligheten är nog inflammationen där också som skapar problemen i CF också. Om vi då ska tala om hur man ställer diagnos. Man brukar få göra en sån här glukosbelastning vid årskontrollen. Jag tror att det är från 10 år. Man kan komplettera med en sån här kontinuerlig glukosmätare. En del brukar kalla dem freestyle Libre eller någonting. Skulle du kunna beskriva de här 2 olika metoderna lite grann? Jag tror många av patienterna känner igen och räds lite de här varje gång man ska göra en årskontroll och de här glukosbelastningarna. Vi har ju de här glukostoleranserna. Man kommer fastande till mottagningen då och så får man dricka en glukoslösning, 75 gram, för att man ska vara standardiserat, för man alltid ska veta. Och sen så mäter man blodsockret före vid 0 minuter, efter 30 minuter, 60 minuter, 90 minuter och 120 minuter. Och sen så mäter man det viktiga värdet man pratar om då, att det här 120 minuters 2 timmars värdet, att då har man stigit över 11,1 så har man kliniskt diabetes. Och det här är ett litet gammalt ålderdomssystem som inte utvecklar för CF-diabetes. Det är det inte, utan det är framtaget för graviditetsdiabetes och typ 2-diabetes egentligen. Men på senare tid så har det kommit något man kan komplettera med, och som vi bland annat gör på barnsidan i Lund, dels som ett projekt. Det har precis publicerats en studie kring det här, hur man kan titta på det. Och det är att man mäter det kontinuerligt istället. Och då får man en liten mätare baksidan på armen. Och den sitter där i 2 veckor och så mäter man. Och då får man hela dygnet och man får inte den där konstgjorda perioden att man fastar. Så man ser lite mer free living, som man brukar säga, att patientens verkliga liv. Och den kan man mäta av till exempel med den här speciella mätaren, eller man kan ha det i telefonen också, så man läser av det med sin mobiltelefon, sin smartphone. Och det visar rätt mycket tydligare hur verkligen varierar över dygnet. Det här riktvärdet efter 2 timmar då, glukosbelastningen på 11,1, det är ju inte framtaget för cystisk fibros egentligen. Så man kanske ska ha betydligt lägre gränsvärde för när man ska sätta in insulinbehandling. Alltså snarare 7,8. Det finns absolut en värde av att hålla blodsockret inom mer normala gränser. 11 är ett högt värde, absolut. Och det är som vi brukar prata om, att i lungorna så kommer bakterierna åt blodsockret och använder det som energi. Så att det är precis som man gör bakterierna i lungorna lättare att de fastnar där. Men det är också viktigt att upptäcka det i tid, och det är aldrig bra att ligga egentligen på ett 11 blodsocker, så jag håller med om att man behöver se över, och det är därför som man med de nya metoderna kan upptäcka det lite bättre i tid innan man stiger upp de höga värdena och inte bara titta på ett specifikt värde. Finns det några mallar för hur man tolkar den här kontinuerliga blodsockermätningen? Nej, det finns det inte, och det är nog viktigt att ha med en endokrinolog, diabetesläkare som är van vid CF-diabetes också, vad det betyder att ligga högre blodsocker när man har CF. Just det här 2 timmars värdet, om det är det enda man tittar på, nollprov och 2 timmars värde vid den här glukosbelastningen, så blir det ju, alltså man ser ju inte riktigt vad som händer däremellan. Kan det inte finnas en poäng med det? Jo, precis. Det kliniska beviset för att det gamla kliniska att man har diabetes, det är det 2 timmars värdet. Men det pratas väldigt mycket om på våra årliga konferenser och så, internationella konferenser, att det är ju
inte bara det som borde spela roll, utan man till exempel allting som händer mellan 0 och 2 timmar är precis lika värdefullt. Så att jag tycker att man ska ha lite flytande gräns där för man kan ligga jättehögt i blodsocker vid till exempel 1 timmas värdet. Och sjunker man sen bara ner på 10,9 så har man inte diabetes enligt de gamla riktlinjerna. Och det är inte alls bra för det kliniska tillståndet för patienten oftast. Just insulin och C-peptid. Jag tänker så här, om de är i normala nivåer så säger det någonting. Är det för liten utsöndring, då förstår man att här kanske det är liksom diabetes på gång. Precis. Eller om utsöndringen är försenad kanske. Precis. Japp, det är viktigt att man tar de värdena också när man börjar utreda för diabetes. För annars så kommer man möjligen kanske till och med missa en typ 1-diabetes som man också kan få ju. Så det måste inte vara så att det är väldigt viktigt att man tar de här andra proverna också så man utesluter andra saker. Och vad det är som är fel med just bukspottkörteln. Om den tillverkar något alls eller ingen. Eller lite grann. Vilka är de tidiga tecknen på att man är på väg att utveckla CF-relaterad diabetes? Det är det som är så svårt med den här, att den kommer rätt smygande. Så det är inte alltid man som patient riktigt märker att man börjar få symptom. När det börjar gå längre så börjar man ju kan man märka precis som en vanlig diabetes att man börjar kissa mer och bli lite orkeslös för att man tappar massa energi. Men det är därför det är så viktigt att göra att man screenar regelbundet. Och man ska göra det tätare nu jämfört med hur det stod tidigare i våra guidelines. Och det är viktigt för att det finns en korrelation på hur när man väl upptäcker den så kan man mycket väl ha sjunkit i lungfunktion de senaste 2 åren innan. Just för att det är så svårt att upptäcka den. Så därför är det viktigt att man upptäcker den i tid och gör de här screeningarna. För det finns inga bra signaler som man alltid som patient märker riktigt. Det är för att den kommer så smygande. Ja. Och du säger att det påverkar lungfunktionen, men i praktiken kan det ju vara att det först påverkar att man får fler exacerbationer, alltså infektioner. Ja. Det är svårt och då påverkas ju lungfunktionen, precis. Ja, det är svårt att veta vad som är hönan och ägget där, så det är viktigt att man får koll på sin diabetes. Kan viktnedgång vara ett tecken på diabetes? Japp, det också. Det påverkas också. Så vi vet att flera faktorer kan höja blodsockret mer än vanligt. Som du nämnde, vid infektioner och kortisonbehandling. Och det beror också på vilken typ av kost man äter. Jag läste att ligger man lite i gränsvärdet så kan de be patienten förändra sin kost. Och så kanske man gör en kontinuerlig mätning med en lite modifierad kost. Att man kanske undviker snabba kolhydrater. Men om det nu är så att man som patient har ganska täta infektioner, man går på kortisonbehandling ganska ofta. Hur ska man liksom tolka värdena då? Liksom ska man tänka att det här är tillfälligt? Det är därför patienten har lite högre blodsocker. Eller ska man tänka, nej, här är det för högt blodsocker oavsett orsak. Jag vet ju att många tycker att det är väldigt jobbigt att få ytterligare en diagnos. Man tänker liksom inte på att man, i första hand att man kan må bättre av att ta insulin. Utan man tänker så här, vad jobbigt. Nej, men det är bara tillfälligt. Yep. Känner du igen det? Ja, det känner jag igen. Alltså har man en kronisk svår sjukdom sedan tidigare och sen får ytterligare en kronisk sjukdom som diabetes så kommer det blir ju oftast inte, jag brukar säga det blir inte dubbelt så jobbigt, det blir otroligt mycket jobbigare än det också. För det är något som styr också. Man behöver varje gång man ska tänka så ska man tänka insulin och gärna blodsocker och ta det så att det blir ytterligare pålägg på allting. Men det är ändå så viktigt att få en diagnos på det och så man kan börja insulin för man kan må betydligt bättre. Om någon då går på kortison och har mer infektioner brukar sjukvården också tänka så här, fast det här är inte en stabil period. Så att vi avvaktar, vi tar inte de här värdena för CF-relaterad diabetes. Eller hur tänker man där?
Ja, alltså det finns ju i rekommendationer också. När man går in på en kortisonkur så ska man mäta blodsockret också. För att inte missa, för att kortison kan ge också en diabetes. Och har man dessutom anlagen kanske för att få diabetes på grund av att man har en CF, så stressar det på systemet också med extra kortison där. Så både infektionen i sig och kortisonet kan göra att man får en, vad vi kallar ibland en tillfällig diabetes. Så man kan behöva en tillfällig insulinbehandling till. Men sen när infektionen försvinner, kortisonet sätts ut, så kan den gå tillbaka igen så att man slipper ha insulinet på ett tag igen. Så det kan vara så tillfälligt också. Det är ändå förhoppfullt. Som sagt så börjar man screena från 10 års ålder, va? Ja, precis. Guidelines säger 10 år. Om man får oförklarlig viktförlust eller någonting som man inte kan förklara av något annat, så kan man göra en screening tidigare också. Jag nämnde kost här lite kort. Jag vet att LCHF har ju studerats lite grann på typ 2-diabetes. Och jag kan ju förstå att det är en helt annan sak, för att typ 2-diabetes beror ofta på övervikt och stillasittande. Men skulle inte det kunna hjälpa även patienter med cystisk fibros att kanske utesluta snabba kolhydrater och lägga till lite mer fett och proteiner och fibrer? Ja, det skulle nog en del vinna på. Framförallt att utesluta det mycket snabba sockret. Och om man har diabetes kanske det blir lite lättare att hålla lite jämnare blodsocker framförallt. Fett och proteiner kan man ju alltid vinna lite på att lägga till, för att det påverkar inte blodsockret i sig självt. Och man kan vinna energi på det också. Men jag tror det är inte testat på CF-diabetes och CF-patienter. Och det är nog av den enkla anledningen av att sjukvården är så van av att många av de här testerna som gjorts på LCHF, det är för att man ska gå ner i vikt. Så det är nog ingen som har riktigt vågat att testa det här och göra det i studier på det, för man är så rädda att patienterna kanske skulle gå ner i vikt istället när man kämpar för att de ska gå upp i vikt. Mm. Ja, det är aldrig roligt att behöva begränsa hur man äter när man har svårt att äta, men det kan ändå, just snabba kolhydrater kan ju aldrig vara bra, alltså inte för CF-patienter heller, för just det här att det är så svårt att hålla blodsockret jämnt. Det finns en bild vi skulle kunna titta på just som visar på hur rekommendationer ser ut till olika grupper. Det ena är att till CF och det andra är för friska. Och det är friska, de här nordiska näringsrekommendationerna. Hur fördelningen mellan fett och protein och kolhydrater så ser ut. Och det är ju redan uppsatt så att man ska kunna äta lite mer fett när man har CF. Så att de omedvetet trycker lite på att det är inte kolhydrater som är huvuddelen egentligen, att man behöver få i sig framförallt fett. Det är ju lite så här mini-LCF egentligen. Ja, det blir lite åt det. Man kan tänka sig att det är lite åt det hållet faktiskt. Ja, precis. Men även de som då inte har CFRD och kanske inte är i riskzonen, om man har fungerande bukspottkörtel till exempel, så brukar man inte få CF-relaterad diabetes. Men även de patienterna kan få som väldigt lågt blodsocker ungefär 3 timmar efter en måltid. Och då frestas man ju kanske att ta något som snabbt höjer blodsockret. Och då går det kanske lite för högt och sen blir det en för kraftig insulinutsöndring. Och så går det upp och ner på det här sättet. Och vi har diskuterat det i omgångar i forumet att det går inte att börja dagen med en frukost som har för mycket kolhydrater i sig. För då kraschar man 2-3 timmar senare. Vilka kostråd skulle du då ge för ett mer stabilt blodsocker? Ja, jag hade nog kommit med råd just om att försöka få in lite mer fett och proteiner för att få lite stabilare blodsocker som håller lite längre. Och sen lägga in något mellanmål där efter 3 timmar. För det är kanske inte så konstigt att blodsocker dippar ändå.
Och sen har vi en del patienter som har anpassat sin kost men ändå får extremt lågt blodsocker. Och då vet jag att en del har lyckats komma till endokrinolog eller diabetesläkare som har gett en tablett istället för liksom sprutor. Det finns Januvia i Sverige och så finns det väl andra typer som fungerar lite på samma sätt. Hur är det i Sverige? Eller liksom inom CF-vården, hur ser man på Januvia? Ja, precis. Det är ett av de lite nyare diabetestablettbehandlingarna. Och det är viktigt att skilja dem jämfört med de gamla, typ Metformin. De har inte lyckats speciellt bra när det gäller CF-diabetes. De är ju tänkta till typ 2 när det är framförallt egentligen bara insulinresistens som är problemet. Men de nya har inte jag så stor erfarenhet. Jag har inte varit med om någon som har fått det. Men det är precis, det är därför det är så viktigt att bra med någon endokrinolog som kan hjälpa då. För det kan jag också tänka mycket väl att testa de här nya. För de är intressanta för de fungerar ganska annorlunda jämfört med de här gamla tablettbehandlingarna. Så det är mycket väl att de kan bidra till betydligt mer hos CF-diabetes. Blir man inte för låg i blodsocker? Jo, de har visat sig stabilare de här än vad de gamla tablettbehandlingarna. Men det är alltid en risk när man har tablettbehandlingar att de är ofta svårare att ta bort blodsockerkänningar när man blir alldeles för låg i blodsocker. Så man ska alltid ha med sig någonting som man kan höja upp med. Men man har sett på T2-diabetes att de är stabilare. De blir inte lika stora risker som de gamla tablettbehandlingarna. Mm. Då har vi fått in en tittarfråga. Hej, jag har CF-relaterad diabetes sedan min graviditet 1998 och blev lungtransplanterad 2002. Jag har både lång- och måltidsinsulin. Haft Freestyle Libre nummer 1 i 4-5 år och är nöjd, men ska nu prova nummer 2 som larmar vid låga och höga värden. Jag har haft en längre period med nästan dagliga känningar med lågt blodsocker samt ännu sämre med magen. Jag har varit hos diabetessjuksköterska och väntar nu på dietist. Jag har mycket problem med just CF-mage, men nu har det ökat. Är det fler som känner likadant och får den här typen av känningar? Jag har alltid väldigt svängande blodsocker, troligtvis på grund av magproblemen samt snabb förbränning. Har ni några förslag, tankar? Hur kan man få det här att bli bättre? Nu börjar jag faktiskt tröttna. Precis, det förstår jag. Det låter som en jättejobbet. Det jag tänker det är 2 saker som hon tar upp där, med både magen och med blodsockret och att hon har haft diabetes under rätt många år. CF är ju en mag-tarmsjukdom också. Det finns mycket i magen som påverkas av CF i sig. Men jag tänker just att hon har haft diabetes i väldigt många år och det kan göra att de fina nervtrådarna och sånt som styr tarmen påverkas av diabetesen. Och har man haft det i många år så blir man påverkad i tarmen. Och det kan göra att man får sån här att när man äter så blir det en diskrepans mellan blodsockerhöjningarna och insulinet när man ger det. Så att ibland behöver man äta lite vad man tänker tvärtom mot kost när det gäller diabeteskost. Att man egentligen behöver äta lite snabbare blodsockerhöjande kost igen för att matcha det med insulinet. Eller så kan man ibland byta lite hur man ger insulinet. Men det är komplicerat och jag skulle gissa på att det handlar om det att hon har haft diabetes i väldigt många år och att magen och tarmen blir påverkade av det. Går det att göra någonting för att förbättra situationen? Ja, det är det att man försöker matcha ihop insulinet
Ibland kan man ge insulinet till och med efter man har ätit för att få lite efterverkan på det här så att man får ut, så att man matchar det upp. Men eftersom magen jobbar långsammare så tar det längre tid att höja blodsockret för det man har ätit. Så då får man, kan man ibland ta insulinet betydligt senare så att den matchar den toppen där. Det brukar kunna hjälpa lite grann. Och sen så kan man även som sagt äta det som höjer blodsocker lite snabbare igen. Man går tillbaka till möjligen lite mindre fiber och lite mindre tuggmotstånd i maten. Vilket man kanske inte är så van vid från början, att man går tillbaka till den igen. Tack. Vi var inne på lite kort tidigare att CFTR-proteinet som ju finns i alla epitelceller i kroppen och då även bukspottkörteln som producerar insulin. När det fungerar lite bättre tack vare att man kanske får en CFTR-modulator. Den senaste som är väldigt effektiv är ju Kaftrio, eller Trikafta som den heter i USA. Då är det en del patienter som upplever att de får liksom känningar av lågt blodsocker oftare. Och det gäller både patienter som har en diagnos för CFRD och patienter som inte har en diagnos för det. Vad är det som händer, tror du? Ja, det har kommit en del studier kring det från Orkambi som vi nu har i Sverige. Och det har kommit någon studie på de här nyaste Kaftrio eller Trikafta. Och det är spännande med dem, för det man har sett med dem är att det minskar inflammationen i kroppen, inklusive tarmen och inklusive bukspottkörteln. Så man har till och med sett i studien nu att diabeten till och med går tillbaka och försvinner. Så där behöver man nog se över insulinbehovet och matchningen med insulin så att man nog kan minska på det eller kanske till och med sluta ibland också. Så det är spännande med de här nya läkemedlen, att det förändrar faktiskt diabetesen. Ja, det är betydligt större risk att om man är pankreasinsufficiens och behöver ta enzymer till maten, att man också får diabetes så småningom. Alltså det är större risk än om man har fungerande bukspottkörtel? Ja. Det är mycket mindre risk att drabbas av diabetes om man har en fungerande bukspottkörtel från början. Men man brukar säga att det är 25% av vuxna befolkningen, men att det är 25% av den vuxna CF-populationen, är det inte så? Som får en CF-relaterad diabetes. Eller det kanske är fler? Ja, nu när fler och fler blir äldre så ser man även att det stiger där. Ja, det är ju diagnosen i sig och att man har en typ 2-mutation som oftast till exempel delta 508, att den är den vanligaste orsaken för att bukspottkörteln är påverkad. Så har man en påverkad bukspottkörtel så är det också störst risk att få sin diabetes. Så det är ingenting i kosten som styr att man får diabetes. Utan det handlar bara om vilken mutation man är född med. Ja. Sen kan man blir man sämre och sämre och behöver kortison och sånt. Just så kan det trigga igång, väl är det inte så? Precis. Ja, ligger man dåligt reglerad så blir det ett högre blodsocker i de fina blodkärlen i lungorna. Och då kommer också bakterierna i lungorna att få näring från den och fastnar där lättare och blir kroniska. Och det ser vi ju det är väldigt tydligt att om man ligger högt i blodsocker så blir man oftast mycket mer infekterad och får mer slem och så. Precis. Så att det där hänger ju ihop väldigt. Man ger mat. Genom ett högt blodsocker så ger man mat åt bakterierna.
Och det är väl ett ypperligt tillfälle att man gör att vi jobbar tillsammans, sjukgymnast och dietist. Ja, det är ett jättebra exempel på hur man kan jobba tillsammans i ett litet miniteam. Ett litet miniteam, ja. Mm. Ja, det var allt från oss här idag. Tack så mycket Mikael. Tack själv. Och tack till er som har tittat.